Som rallykartläsare lägger Tina varje dag sitt liv i händerna på vetenskapen. Ja, och du Charlie lägger ju händerna i tilltron till magin. Jajamensan. Och idag ska vi väl ta och byta lite. Ja, det ska bli spännande tycker jag. För jag tänkte vi skulle börja här. För du vet, under våran rallykarriär, det här med vetenskapen, det fungerar likadant hela tiden. Och det är ju därför vi kan bestämma för hur det ska fungera med stötdämpare och fjädrar och så här. Så om du tittar här nu har ett 15 kilos klot. Ja. Och enligt Newtons lag så släpper den där, så är det som att få ett slag av en Mike Tyson. Förstår du? Med ett strykjärn. Ja, ungefär. Så då tänkte jag att nu testar jag det på dig. Ja. Och så ställer du det här. Och nu måste du ha tilltro till vetenskapen. Okej. För att när jag släpper det här så kommer det aldrig högre än därifrån det släpper. Så den kommer inte att pricka mig då? Nej, nej, nej. Eftersom det är 2 centimeter här. Okej. Okej. Då släpper jag. Ja. Står kvar. Och ifall att du får ett slag så är det bara tänderna som ryker och de går att fixa. Oh! Han är brave. Ser du? Du förstår. Det funkar. Det är så vi lever. Ja. Då är det din tur, Tina. Magin. Här har vi ett svärd. Det här svärdet är väldigt tungt och vasst. Om man skulle sticka in det här Mike Tyson så skulle han nog stryka med. Tack. Tina? Ja? Jag vill att du lägger dig på den här britsen. Jag kommer att skära sönder repet och släppa svärdet ner mot dig. Sedan kommer jag med magins hjälp att försöka rädda dig innan du blir genomborrad av svärdet. Du är säker på att det här är magi? Så det Min magi funkar alltid, Tina. Oroa dig inte. Är du beredd? Ja. Shit! Vi tänkte avsluta det här med att tillsammans lägga inte våra liv utan våra frisyrer i händerna på både vetenskapen och magin. Det är teamwork. Det behövs nog lite avkylning efter det där. Okej, då tar jag det här vattenglaset så här. Ja. Och så får vi lite hjälp här. Wow. Det är bara att fylla. Det här är faktiskt någonting ni kan prova hemma. Man fyller ett stort glas med massor av vatten. Man behöver också ett papper som man blötar ner lite. På bägge sidor. Så det blir bra. Tack. Perfekt. Sen täcker man över glaset. Hallå? Med pappret. Och vänder upp och ner. Wow. Vätskan hålls kvar. Hur funkar det här egentligen till? Det blir undertryckt och det är det som är vetenskap, Charlie. Så här kan det stå helt tryggt. Det är vetenskap. Det är vetenskap det. Men det här är magi. Wow. Hur länge håller sånt där? Magi? Ja, det här håller tills du knäpper med fingrarna. Du, då tror jag att vi tar ett steg tillbaks för att jag knäpper så det inte tar oss vatten över huvudet. Ja. Så jag kan knäppa alltså då? Ja, när du vill. Ja! Det är världens bästa Charlie! Världens bästa Tina!